Det kan ju inte undgått någon, hävdar jag, att det har kommit en ny hölsterryggsäck från Vorn. De har designat om hela klabbet. Det enda som egentligen är kvar är självaste vajersystemet från den förra. Sen har de en ny, större sån här releasehandtag för liksom handskar eller två fingrar. Ramen, som tidigare var i metall, är gjord helt i komposit. Självaste säcken är också helt omdesignad med ny sidoöppning så här, så det är lätt att komma åt grejerna som är i när den ligger på marken med vapnet i så här. Fler fack, det finns precis som i den förra modellen, ett fack för en vätskeblåsa här inne för 3 liter. Självaste justeringsmöjligheten har ju underlättats rejält från förra. Då har man en liten pinlock här istället som man kan dra i och ur och bara snabbt flytta säcken upp och ner på selen. Mycket, mycket bra produkt tycker jag.